Wait, can I go A? Can I go your mom? No, she's dead. Just kidding. I doubt your mom's dead. No, fuck her. I just had sex with my mother-in-law. That's real. That's fucking. Oh my god! Jävla BH. Hello team. Hello. Rush A maybe. Jajamän. Han är också ryss, okej. Ja, okej, så det är tre ryssar. Asså. Jävla Asperger! Nej! Vad fan är det för, vad har han för jävla fucking benskörhet i kroppen? Vad fan vill han? Sitt still! Snyggt! Oh my god. I love you, suck. Take off. Oh, never mind. Let's go. I love you so much. Actually. Okay. One is kurva. Green train on top. Snyggt. Already? Oh my god! Oh my god. Såg du det där? Nej. Jag tycker de ska vara tyst nu alltså. Vad är det jag ser? Vad fan var det där? Va? Okej. Är den uppkysad? Den är uppe. Ta en flash. You have flash. Oh my god. Det var ingen rätt att vinna där. Alltså, va? Ah, vad gjorde han uppe på tåget på den jävla fred? Jag vet inte. Sure. Vad gjorde han? We will never know. Thank you. Do you like the sticker on the AK? No? Okay. What? Do you like my sticker on the AK? What? Yeah. Thank you, my friend. It's like this game. Kommer ni vänta nu? Jo. Vad gör du? Åh, du kom inte iväg med det där, vad fan! Okej. Okay. Nice try. Kolla Mexiko här när han fucking åker tillbaka till sitt hemland. Kolla. Det var ett magitrick. Då är han borta. Alltså patienten vi opererade på idag som hade covid. Jag gillar hur de transporterar henne. De la bara en jävla plastpåse över ansiktet på henne. Du är för ful. Rätt åt henne. Sen fucking disappear. Snowfoxis, most enemies fly. Du flashar mig 11 gånger. You little bastard. Carl, there's a revolver on mid. Sexual. Wait, what is your crosshair, Kyle? Huh? Your crosshair? Oh, he has the 3-dot. How can you see that? That's a fucking trade secret. They added the new update.
Är någon ute eller? Sitt! Så jag vill inte. Varför då? Annars hade du inte haft det här vaccin. Försäkta! Fitto! Fitto! Ska jag komma över och smiska din mamma eller? Gör vad fegis. Ja, jag gör det fan. Kolla här då. Men bakifrån, bakom. Hur? Ja, men det är ett epic spel här. Det är så jävla kul att jag. Ja, fan alltså. Det var jävligt värt att stanna kvar och inte se filmen som jag lägger hela dagen efter att se. Vem vill ha AV? Jag vill ha AV. Här, varsågod. Ofta sa förra runden att han vill ha AV. Oskar vill ha AV. Alltså, får han inte ha mig? Men va? Ska vi se när han tar det. Vem är det som håller lobby alltså? Ingen. Nej, jag tror jag hittat problemet. Jag. Vill du ha något istället för mig, Oskar? Det är G-knappen. Vill du hellre ha digget? Ja. Kevin, I'm gonna swing you to where you're holding mid from downstairs. You're... I fuck. Dude, I wasn't mid. Jag vet inte sant om det är mid då, ska du toxic på fel person? No, nobody goes A. Fucking, you're here for 2 seconds and then you leave me. And then I get fucking gangbang. This is... It's like a fucking porno on any side. 4 guys on me. Bukake, all on my face. Case folks. Blue, can I add you for one more match? Yeah, sure.